Once I found the gravel, I knew that that was something that I really liked. I liked the no traffic, I liked the peace, and I liked being in nature. Att jag vann OS-guld i Rio var otippat för allmänheten, inte för mig. I just didn't want to stop. I wanted to keep going. I didn't want to have to go home at the end of the day. Nej, men jag cyklade bara liksom. Och för mig var det som att jag vann en cykeltävling som vilken cykeltävling som helst. I find that success comes when a big group of people are able to have a really meaningful connection through the bicycle outside of competition. That's my idea of success. Vi skulle cykla runt Mälaren och tälta på vägen. Jag har cyklat långa distanser förut, men jag har aldrig tältat på vägen. My name is Sarah Swallow. I am an adventure cyclist. I'm from Colorado and Arizona. Sarah är en av världens främsta bikepackers och har korsat kontinenter på sin cykel. Hon är en engagerad förespråkare för cykling med ett stort intresse för miljö, klimat och naturhistoria. Morning. I just woke up. It's 5:45. I slept in a little bit. So tired this morning. I feel like I could just fall asleep riding my bike. The crowd. What a performance by the under-23 world champion. Jenny Rizvets is now the Olympic champion in 2016. A ride of the highest order from a young woman. Den 20 augusti 2016 tog Jenny en olympisk guldmedalj i mountainbike cross country. Hon är Sveriges första kvinnliga cyklist som har tagit ett OS-guld. Det är faktiskt det första svenska cykelguldet sedan Bernt Johansson tog OS-guld 1976. Idag satsar hon på nya medaljer. Men framgång, det kommer med ett pris. Efter Rio där gick jag igenom en tuff period och det var ingen som visste vad det var egentligen. Ingen av mina närmsta hade erfarenhet av det tidigare och det som var så svårt var att jag hade inte heller någon erfarenhet av det. Så att det tog ganska lång tid för mig innan jag erkände för mig själv och då tog det ännu längre tid innan jag erkände för någon annan. Så att det var ganska svårt att stötta mig i den
stunden också. Jag var väldigt osäker. Jag visste inte hur jag skulle hantera det. Och det enda jag säger och repeterar är att jag inte kan förstå det, att det är så himla stort. Men med facit i hand så, eftersom att jag inte mådde bra, så kände jag kände ingenting. För mig idag känns det som att det var ganska mycket skådespel för att leva upp till det jag trodde att jag skulle säga och göra. Men cykling, det är inte bara tävling, jobb och slit. Det måste också innehålla lek och avkoppling. Att hitta och behålla lusten till cykling, ja, det är ett framgångsrecept för både Jenny och Sarah. En del av vardagen som professionell cyklist, det är att dela med sig av erfarenheter och att jobba med utveckling och att testa nya produkter. Det är något som alla konsumenter har nytta av. Grejerna måste ju hålla ute i fält. Yeah, I do have the gear vest and I think, yeah. Efter några dagars test och promotionarbete så finns möjligheten att lämna stan för ett äventyr. Lockande, kurviga grusvägar, få känna vinden i håret och friheten med några dagars cykling runt Mälaren. Ett pedaltag i taget. Planen är att de ska ta sig de 44 milen runt Mälaren på 3 dagar. De bestämmer sig för att i stort följa Mälardalsleden som varierar grusväg, stigar och mindre landsvägar genom det bördiga slättlandskapet. Det är faktiskt Sveriges äldsta cykelled. Det är första gången jag och Sarah träffats och vi har kommit väldigt bra överens och känns som att vi är väldigt likasinnade och ja, vi har bondat lite och det är jättekul. Jag har inte så jättemycket kompisar för att jag prioriterar inte det i mitt liv just nu. Men Sarah känns lite lika även på den fronten så vi kan nog vara kompisar på avstånd efter det här tror jag. För hon åker tillbaka till USA och sådär men vi kan ju hålla kontakten på annat sätt. I think we have a lot in common, despite, her focus in competition, my focus outside of competition. I think that there's a lot of common ground that we share. So I'm excited to explore that with her and also share, camping outside with her because it sounds like that might be pretty new for her as well. So we get to both share a new experience, me in Sweden and her camping. Det här kanske ger mig en spark i baken till att ta mer tid för sånt här. And so as I did more and more gravel, I realized that I just didn't want to stop. I wanted to keep going. I didn't want to have to go home at the end of the day. I slowly acquired the gear, the tent, the sleeping bag, the sleeping pad, the bags, and it takes some time to figure out where you want to pack things and how you want to pack them. But once you've established your own system that works for you, it becomes very easy and intuitive. It's like packing your backpack to go to school or something like that. Det är tidig morgon i mitten av oktober. Hösten är på ingång. Cyklarna är packade och det är dags att ge sig av. Rather than traveling in a car and just throwing all your stuff in the car, you get the benefit of having a vehicle, a smaller vehicle that can take you places that cars can't take you. Because of that, you get to have experiences that you can't have in a car. You're more surrounded by nature, you're more integrated with nature or the surrounding culture and communities that you're traveling through. So it just allows you to be more intimate. It's a more intimate experience. Alltså vi cyklar inte jättefort. Jag tror att det är kanske nyckeln till att klara av sådana här äventyr. Att man får inte ligga och pusha gränser liksom, utan det är ett äventyr och det är det är.
Adventure is where you're kind of heading out into the unknown and or just challenging yourself outside of your comfort zone. And so when you're doing that, anything can happen. You have to be flexible to the storm coming in or the person that you meet on the side of the road that wants to invite you in for dinner or the river crossing that you have to cross. So the unexpected, you have to be prepared for the unexpected. In persevering through that unexpected challenge lies the adventure. And sometimes those challenges are very hard times, but it's worth it in the end. Det finns en kille som inte kompromissar vad gäller cykling. The Lost Cyclist, som han kallar sig, har verkligen gjort cyklingen till sitt liv. Jag heter Lars Bengtsson. Jag är väl någon form av jorden-runt-cyklist. Jag har cyklat genom 102 länder och lagt cirka 115 000 kilometer bakom mig. 1800 tältnätter kanske. Cyklat 300 meter under havet, eller under havsnivå snarare. Och drygt 5 000 meter som högst i Peru. Alltså jag har ju hela mitt liv vetat att jag skulle leva mitt liv annorlunda. Hur det skulle te sig, det visste jag inte. Jag var i Marocko, det var 2000. Erg Chebi, ett område nära gränsen till Algeriet. Jag minns att jag klättrade upp en sanddyn och bara wow, det är det här jag ska göra i livet. Utforska planeten. Och det är ju snart 25 år sedan och jag har stått fast vid det. Jag är nog filosofiskt lagd. Jag tänker mycket på hur man ska lägga upp livet och lite en livskonstnär kanske. Jag var ju nära en stad som heter Bloemfontein. Jag är kanske 3 mil dit. Och så, man cyklar som man gör och man funderar på saker. Och sen i fjärran bara såg jag ett fenomen i moln. Det såg jättekonstigt ut. Då tänkte jag inte mer på det och sen cyklade jag kanske 10 minuter till och sen vände jag mig och kollade om och då var den mycket närmare och då var liksom bara shit, en sandstorm där som kom emot mig. Men då var det fortfarande långt bort men liksom, jag förstod att det var en sandstorm. Jag fortsatte cykla och sen bara några minuter senare så bara oh shit, det var liksom en kilometer hög vägg liksom. Jag liksom såg till himlen. Bara en kompakt vägg av sand. Cykla i sandstorm, liksom, kan man det? Eller är det farligt? Jag visste ingenting om sandstormar. Liksom. Hur fort kommer sanden på huden? Det gör ont. Liksom. Så jag började cykla fort. Sandstormen åt ju upp mig. Liksom. Jag cyklade och sen så vände jag huvudet, såg sanden komma och sen på den sidan och sen bara blev allt bara mörkt. Och fruktansvärda vindar. Var det sand i ögonen, sand i öronen liksom. Jag cyklade inte då utan jag fick liksom leda cykeln. Jag höll på i 10 minuter någonting sen stannade en bil nästan och chauffören hade ju panik liksom och han sa ju till mig liksom idiot var det första han sa till mig, cykla i en sandstorm. Så jag hälsade inte. Och sen mer eller mindre utan att jag frågade liksom tog min cykel, slängde upp på pick-up-flaket och liksom in i bilen nu liksom. Så körde jag mig ut ur sandstormen och in till Bloemfontein. Det är roligt att se att bikepacking växer som fenomen. Allt fler lockas av friheten att utforska världen från cykelsadeln. Enkelheten i att bara ha med sig det allra nödvändigaste på cykeln. Att rulla i en hastighet som tillåter sinnena att hinna ta in dofter och intryck samtidigt som man snabbt lägger milen bakom sig. The bicycle just seemed like something that I could do for my whole life and that I could allow to steer my life. Like it brought me to people that were interesting, that were not people that I was meeting through my own social direction. So it was bringing me to a different community of people. It was bringing me to places that I had never been. When I was young, growing up in California, my parents took me to national parks and we would go camping when we were really young. And I had forgotten that. I had forgotten my connection to nature when we had moved to Ohio. And so when I got back on the bicycle, I was like, oh,
this was the missing link. Like, this is how I get back to nature. And so that was a really key realization for me. And I've always let the bicycle kind of steer my direction ever since. And it's led to really good things. When I'm bike touring, I tend to stay focused and try to follow a route, but there's a lot of times that I have to improvise as well. So, you know, sometimes the route doesn't work. And so it's like, okay, well, let's try to go this way, or let's try to go this way and see if that will work. And, you know, so there's a lot of improvising, even though you go in with a plan. And then you could also just be improvising based off of your energy. So it's like, okay, I'm not actually feeling well, or I'm getting sick and I need to take a day off, so that means we need to take a shortcut. Or we have more time and we're loving this place, so let's take a longer way around this way. So there's still a lot of improvising that happens. Jag kommer ihåg när jag var liten och mina medtävlare pratade om hur mycket de hade tränat i veckan och så där. Jag fick ljuga och dra till med någonting för att jag hade inte tränat så mycket. Sen kom det väl ett skifte efter att jag tog studenten och blev professionell cyklist, att jag började livnära mig på cykling. Då kom det in mer press och förväntningar från kanske egentligen mig själv, men då trodde jag att det var från alla andra. Men jag har väl insett nu i efterhand att det var nog jag själv som la den pressen på mig själv. Och har nu lyckats hitta tillbaka till samma glädje och till lekfullheten i cyklingen. Liksom. De flesta tror jag som håller på med elitidrott lär sig, och det vi får lära oss, det är att vi hela tiden ska utvecklas och vi ska framåt och jaga efter mer hela tiden. Vi är sällan nöjda med det vi har, och det föder ju såklart framgång också, men jag tror att det är väldigt viktigt att kunna behålla lekfullheten och påminna sig om syftet och anledningen till att man började med sin idrott. I don't know how to do this, but I think they told me how to do it. Just put the coffee in the cup. Vi verkar ha ganska mycket gemensamt, men hon är ju 6-7 år äldre än mig, tror jag. Så att hon har lite mer erfarenhet av livet liksom, och det tycker jag är alltid väldigt intressant att prata med likasinnade, både när det kommer liksom till att vara aktiv i livet men också livet generellt. Men att hon samtidigt har levt lite längre. Det tycker jag är jätteintressant. Och vi utbyter mycket tankar och känslor, och samtidigt tar jag till mig väldigt mycket och lyssnar och tar in och lär. Att läsa kartan och navigera rätt, det tar sin lilla tid. Men det går lätt att cykla i det fina vädret. Medvinden hjälper till. Try to ride on the waves of activity in every direction. You're the center and you're always free in every direction. Gurkstaden Västerås är störst på odling av inlagd gurka. Staden intar också en tät position vad gäller utveckling av cykelvägar och nöjda cyklister. Men det är klart, traditionen är ju stark. På 30-talet flöt ASEA-strömmen genom stan. Ett myller av cyklande arbetare på väg till och från fabriken. Undrar om de hade koll på bikepacking. Bikepacking is like backpacking, but with a bicycle. So it's like cyclo-touring, but
The idea behind bikepacking versus cyclotouring is that you use bags that are more integrated into your bicycle. Bikepacking tends to be a little bit lighter weight, and it allows you to travel on dirt roads and single track with more ease and stability and maneuverability. I slutet av 1800-talet så transformerade cykeln samhället. Alla hade inte möjlighet att rida eller åka tåg. Med en cykel var det bara att trampa iväg och styra dit man ville. Annie Londonderry cyklade runt jorden 1894 och blev då den första stora kvinnliga sportstjärnan. Begreppet bikepacking myntades av journalisten Dan Burden i en National Geographic-artikel 1973. Idag så är Burden en världskänd förgrundsgestalt för att bygga samhällen runt människor istället för bilar. Kanske så ser vi nu början på en ny cykelrevolution. Världen är mycket, mycket vänligare än vad folk tror. Även så här poliser och sånt som har dåligt rykte i vissa länder. Jag har sovit på polisstationer i Peru, i Etiopien, Burkina Faso. Folk är vänliga liksom. Det kan vara problematiskt också, men jag ser ofta som ett sorts spel. Speciellt kanske i typ Västafrika, alltså dammiga, sandiga bakvägar någonstans, och så står det berusade militärer med automatvapen och så kan nu ska jag igenom det här för att se hur det här går liksom. Men det brukar ordna sig. Jag kan få dem att dels först visa väldigt stor respekt, ta i hand med alla du ser liksom, och verkligen vara artig, kalla dem för sir och sånt där. Och sen får de skratta. Det är lösningen, får de skratta. Inte vara otrevliga eller typ det är inte du som bestämmer, du måste visa att det är de som bestämmer och så vara vänlig. Det löser sig. I'm really enjoying seeing the roads here in Sweden, and I'm finding that the architecture of the barns and the houses are really quaint. The colors right now are peak colors, it seems like, even though they're kind of falling today. Yeah, it's just really beautiful fall climate. And the highlight's been riding with Jenny and getting to know her. And yeah, we share a lot of things in common. We've been talking about, you know, our childhood to our upcoming in our careers, and kind of how we manage stress and our mental health and relationships and goals for the future. So yeah, it's been awesome. Alltså jag mådde dåligt redan innan OS, men sen så körde jag OS, all den uppståndelse som blev, det gjorde att jag verkligen var tvungen att ta ett steg tillbaka och fundera över värderingar och liksom vad jag vill med mitt liv. Det absolut viktigaste i processen att ta sig tillbaka, eller jag gillar inte att säga att man ska ta sig tillbaka heller, för att det är inte tillbaka, utan det tar dig till en ny plats. Och för att klara det så behöver du sätta ord på vad du känner och prata om det du känner. Och det är jag väldigt tacksam över att jag lärde mig att göra. Jag tror att det är nyckeln till att börja må bra igen. Det jag skulle vilja göra annorlunda om jag hamnar där igen, det är att inte dras med i allt det här runt omkring liksom, med media och folk som vill ha en del av dig helt plötsligt och liksom allt det skulle jag göra annorlunda och verkligen vara kvar, aktivt vara kvar i den här känslan att jag bara cyklar och har presterat på en cykeltävling. Jag tror att jag kan vinna OS igen, och gör jag det så är väl det kul. Gör jag inte det så förändrar inte det någonting, och jag har redan vunnit en gång, så skulle jag hamna i samma situation igen så är jag övertygad om att jag skulle hantera det på ett mycket bättre sätt. Men det är ju tack vare att jag
gick igenom det. Längst in i Mälaren så ligger Köping, en fin liten bruksstad. Det var här som syret upptäcktes. Eller, det var i alla fall här som Carl Wilhelm Scheele publicerade sin bok 1775, där han beskriver upptäckten av syre. Via bron över Kvicksund kan man gena över Mälaren om man vill korta turen till 32 mil. Men då missar man Köping. Gustav Vasa köpte 1538 en gård nere vid Mälarens strand. Sedan dess så har Kungsör varit en populär rekreationsort för kungligheter. Några mil österut, vid domkyrkans norra vägg i Strängnäs, blev han vald till Sveriges kung. Något sekel senare såg Mälardalingarna ofta Gråkappan, kung Karl XI, galoppera på sin häst Blå Tigen på väg mot Kungsör. Att jaga varg, björn och älg lockade mer än det påfrestande hovlivet. Det här är cykling genom Sveriges vagga. Men jag är ganska nära till lek när jag cyklar. Jag vill gärna hoppa på trottoarkanter och ner i gropar och bygga fart med hjälp av terrängen. Det har varit lite svårt med sovsäcken. Och sen märker jag att jag säger, nej men det där är inte så viktigt, säger jag till henne när hon tycker att sovsäcken sitter helt snett och håller på att ramla av. Och då får jag ta ett steg tillbaka och låta henne tala om för mig hur det ska vara. Nej, hon är väldigt inspirerande och duktig på det hon gör. Och det är väldigt fint att se en cykeldisciplin, en cykelgren som inte har någonting med tävling att göra. Det känns avslappnat och kul. Cykling skapar tid för reflektion. Monotonin i trampandet, det blir en meditation. Bakom cykelbrillornas tonade glas skiftar fälten surrealistiskt färg. Tankarna rör sig fritt, drömmar vaknar och strapatser planeras. I had kind of a lonely childhood and I didn't really know where my place was. I didn't have a vision for what my future was either. So I struggled, I struggled in school, I struggled in high school. I hung out with the wrong crowds. I got into a lot of trouble. But when I found the bicycle, it was like it just immediately clicked. It was like a tool for freedom. It was a tool for getting myself to where I wanted to go. It was a tool for having a greater appreciation for Southwest Ohio, a place where I had grown up hating and didn't think that there was anything for me there. I realized that there was so much for me there. So it just totally turned my life around. I've actually always worked with bikes, so I started working with bikes when I was 12 years old at a bike rental. And so I kind of grew up doing that and working at bike shops, but I didn't find the bicycle as a hobby for myself until I was in college. And at first it was for transportation, and then it was to explore the roads around my neighborhood. And then I tried triathlons and mountain biking and gravel and cyclocross. And once I found the gravel, I knew that that was something that I really liked. I liked the no traffic, I liked the peace, and I liked being in nature. Jag har alltid varit väldigt aktiv som barn och varit utomhus mycket och lekt mycket aktiva lekar. Så började jag spela fotboll när jag var 6 och min pappa och storebror var med i en cykelklubb i Falun. Och så ibland cyklade de förbi min fotbollsträning. Jag tyckte att det såg väldigt coolt ut. Men jag var lite för stolt för att börja själv. Så mamma och pappa föreslog att jag skulle ta över min storebrorsas cykel när han hade vuxit ur den och skulle få en ny på den vägen är det. Och jag körde min första tävling när jag var 7. Så det är några år sedan. Jag är 29 nu. Så.
you know, I'm one of 6 kids, so my parents were really busy with 6 kids, and but it was actually my dad who got me into bikes. He actually got into bikes from running, and then introduced me to the bicycle, and so we actually started riding together, and we actually still ride together today. So it's a very special thing to get to share bicycles with both my parents, and also one of my younger sisters also bike packs and rides bikes. So I'm very lucky that, you know, my family members have embraced what I love, and I get to share it with them. Jag har några tidiga minnen av adrenalinkickarna jag fick. Av att liksom klara utmaningar och köra fort i skogen. Det har jag tyckt varit väldigt kul och tycker fortfarande är väldigt kul. Jenny verkar under vägens gång allt mer reflektera över sin karriär och vägval. Det är någonting som händer. Jag har aldrig hört någon elitidrottare prata om någonting annat än resultat. Så det var det jag lärde mig, att det är det enda som betyder någonting. Och har fått lära mig själv att det absolut inte är det enda som betyder någonting. Och det är väldigt skönt idag, för att jag kan tävla på ett avslappnat sätt. Jag kan vara nöjd och glad över små prestationer i en hel prestation. Det är liksom, tävlingar är en sån himla liten del av det vi gör inom elitidrott. Jag älskar att träna och vara ute i naturen. Det har gjort att jag också tycker att det är väldigt kul att tävla. Men det är en balansgång det där, och jag tror att det är väldigt viktigt att vi pratar om mer saker än bara själva resultatet av det här stora målet, och alla stora mål som vi jagar och nästan vi glömmer nästan bort tiden däremellan och liksom processen till det här målet. Och det är den processen som jag njuter allra mest av, så att för mig är det väldigt viktigt att vara närvarande i det. We saw that there was a major storm here in Sweden, so that ripped up a bunch of trees. We didn't know about this storm, Babette. We were not paying attention. Det sägs att det är den största stormfloden på 119 år. Och där har vi haft The winds were 50 kilometers an hour, and I think, you know, temperatures were just dropping. We decided for safety reasons not to camp under a bunch of trees and sleep further, like on the beach where there are no trees and more bushes and stuff like that. Jag tänkte att det går nu, men rutinerade Sarah, hon sa att det går inte. Vi måste ändra planen. Jag har haft flera bilar som har fått större träd på sig under färd ute på vägnätet. Det blev ändå en bra övernattning vid Sundbyholms slott, även om stormen Babette ställde till det. This morning, I'm feeling a little cold, but yeah, feeling optimistic about the rest of the ride and get another day riding with Jenny. And I think yesterday was just all new experiences, so it was for me very fun and stimulating, and just really engaged in just getting to know Jenny, and while, you know, seeing something totally new. So that was lovely. Jag hoppas väl att i framtiden kunna få komma till USA, till henne och se hennes miljö och där hon cyklar. Det skulle vara jättekul att se. Hon har sagt att det finns väldigt mycket likheter i det jag har sett så här långt av Sverige och den här rutten med det som hon är uppväxt i och där hon bor idag. Så det skulle vara jättekul att se det och få göra det på hennes hemmaplan. Yeah, we share a lot of things in common. We've been talking about our
upcoming in our careers and kind of how we manage stress and our mental health and relationships and goals for the future. So yeah, it's been awesome. So the plan for today is to pack up camp, and then keep riding over to Stockholm and stop for lunch along the way and keep going. Mitt lokalsinne är inte så bra, så jag följer mest Sarah faktiskt. Och även om det kanske är jag som bör visa henne vägen eftersom att jag är från Sverige och ska visa henne. Så, men vi hjälps åt. Jag litar på att hon navigerar oss rätt. En dagsetapp kan ligga på ungefär 15 mil beroende på väder, backar och terräng. Det är ingen poäng att stressa. Det är bättre att hålla ett lugnt tempo och göra många pauser. Det är också bra att sätta ett mål för dagen med en tänkt tältplats. Men om man ska cykla jorden runt, hur planerar man då? Jag tänker ju aldrig på slutmålet. Jag tänker nästan aldrig längre än en vecka fram. Så när jag har nått en vecka, kommit till någon stad, delmål, så då tillåter jag mig att tänka på nästa del. Så egentligen är jag ju aldrig ute och cyklar längre än en vecka. Liksom. Utan det blir en vecka och sen blir det en ny vecka och sen blir det en ny vecka. Jag tänker ju aldrig ett halvår fram. Liksom. Utan det existerar inte. Se till att du har ordning på dina papper. Jag har ju oftast 2 pass med mig. 3 bankkort i alla fall. Några 100 i dollar eller euro. Kopior på viktiga saker. Både i telefonen och till och med i pappersformat fortfarande. Jag är väldigt old school. Och sen all campingutrustning jag behöver. Lite reservdelar till cykeln. Men mer än så behövs inte. Allt löser sig på vägen. Jag menar, går någonting sönder på cykeln, jag fixar det. Jag lagar det själv eller också tar mig till en cykelbutik så får de hjälpa mig. Så jag får planera lite om jag ska upp på bergspass i Sydamerika på 5000 meter. Och då måste jag ha varm sovsäck och varma kläder med mig. Om man ska ner till Östafrika så men det räcker egentligen med en t-shirt och shorts. Liksom. Koncentrera dig inte på detaljer utan liksom, skaffa en cykel eller om du vill gå eller vad du vill göra. Liksom, och bara dra. Låt det gå fel. Liksom, det spelar ingen roll. Det löser sig. Liksom. Och be om hjälp. Jag har ju stannat bilar och sånt när jag har planerat helt fel med vatten. Och jag måste ta mig till en större väg och sen få stanna den första bilen jag ser och hoppas att de har vatten i mig. Det har ju hänt vid ett par tillfällen. Och de liksom, så att man behöver skjuts, behöver mat, liksom, sovplats liksom. Så människor vill ju hjälpa till liksom. Så det behöver hjälp, fråga liksom. Säg upp dig, ut och cykla och res och kom tillbaka och söka nytt jobb. Eller det fungerar, jag lovar. Jag gillar kontraster i livet och liksom en mix av lite allt möjligt. Men är nog ganska introvert egentligen och samlar energi när jag är själv och ute i skogen och så. Men med Sarah så blir det nästan som att jag är själv för hon är lite likadan. Så att det kändes som en riktigt bra idé att dra iväg på det här äventyret och samla energi tillsammans i naturen. Going on an adventure or bikepacking trip by myself, it's more of like an internal challenge, and it's more focusing on like, okay, well, what's happening in my mind or what's happening while I'm being present here, and navigating that by myself. And in that regard, it's a totally different experience because I'm just a bit more present with myself and my surroundings in that way. So. At that time, because I was so new to bikepacking, what I was feeling in those moments was that, what am I doing out here? Do I deserve to be here? Like,
you know, just feeling like an imposter. You know, I didn't deserve to be the first one riding this route. Like, I didn't know what I was doing. So there's a lot of negative self-talk. And it's really easy to believe that when you're in a hard situation. But what I've learned over the years and from being put in those situations over and over and over again, I realized that, you know, give that time, you know. Don't force yourself to change your mind necessarily, but maybe have perspective on the situation and have compassion for yourself, and also, you know, always with bike packing, things change. The wind direction changes, the mud dries out, the rain stops eventually, and when that happens, so does your mindset. So it's important to kind of persevere through those moments any way you can that works, because it will be sunny on the other side, you know. Mariefred med sina kullerstensgator blev en efterlängtad paus i motvinden. Här kan man få något varmt att dricka på Sveriges äldsta värdshus med anor från 1609. I Hjorthagen en bit bort kan man ströva i ädelträdskogen tillsammans med vilda dovhjortar. Det börjar bli bråttom att komma tillbaka till Stockholm. Jenny har hela tiden fortsatt att träna och tävla med siktet inställt på nya medaljer. Trots tuffa perioder då hon har mått dåligt och ibland ifrågasatt sin satsning, så är det ändå själva cyklingen som har hjälpt henne att hitta sig själv. Att se Jenny vinna ett OS-brons i Paris 2024 och få känna hennes spontana och oförställda glädje, det är kanske den största vinsten av dem alla. En ung talang som har mognat och nu står stadigt med båda fötterna på jorden som en av världens främsta mountainbikecyklister. Jag känner mig lugn och tillfreds med livet. Cykling är inte allt. Det är en del av mitt liv, men det är inte mitt liv. Och jag har mycket att falla tillbaka på, och det känns tryggt och skönt. Stockholm. Wow. Yeah. This is awesome. Yeah. Really nice. Thank you for showing me Sweden. Yeah, thank you for showing me Sweden. I think we're both involved in showing each other. Yes. Well, let's do it again in the summer. Such a cool adventure. Yeah. Yeah. It was cool. It was beautiful. Yeah. Blinking lights are guiding